Det var det jävla skit där. Så är det bil då. Ja, vad är det med det? Jag tycker att det är en vakt som håller koll på ingången. Hej Susan. Hej. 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 Det är bara som det är. Ja, men det är inte nu. Ja, det är så det är. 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 Nej. Det är inte. Jag inte. De där, då är det kul, kan man säga. En person. Men det är klart, han! 57.